John! John, kan du inte komma hit? Så ska jag... Ser du här? Ja, vad är det för någonting? Det här, det är ett skrikskåp. Så jag tänkte att vi... För att få bukt på den här... jobbiga känslan som man har. Så jag har isolerat här inne med äggkartonger som ni ser, va? Så det är bara att sticka in huvudet så här och så... Och så stänger man snabbt och så är allt det dåliga man hade inne finns i skåpet då. Det var det dummaste jag någonsin hört. Vad är det för jävla trams? Jag kommer aldrig använda ett sånt här. Nej, det är inget trams, förstår du. Kan du inte pröva här? Aldrig i livet. Jo, men John, kom här. Och så får du... Men vad är det jag ska göra? Ja, du får... Gör som jag nu, steppa in. Ska jag skrika nu? Jag skrik nu att du har inom det. Jävlar! Ja, lite bättre kan jag. Jävla helvete! Ja, det var lite bättre. Så, men det kändes väl... Det var väl en... Någon form av tillfredsställelse, någon slags inre lugn kanske. Det är möjligt. Det är bra företagspolitik. Det kanske inte är en så himla dum idé i alla fall. Jag brukar ju annars titta på mitt hästöga som jag har med mig ibland. Så det brukar skänka mig en slags lugn självbehärskning. Då är kanske det här skåpet inte... Då... Ja. Det kanske är lite... För mig funkar skåpet. Jerry, vill du kolla in skrikskåpet här? För du har väl inget sånt öga?